Försäljningen av hash kan komma att legaliseras i Köpenhamn. Socialdemokraterna, som sitter vid makten i Köpenhamn vill göra det lagligt att röka hash på vissa kaféer i Köpenhamn och föreslår att socialförvaltningen i stan ska utforma ett förslag till ett sånt försök med legalisering. Tanken är att minska den kriminalitet som uppstår i bakvattnet av droghandeln.